här har vi gjort gridden på för så bra tankar nu. Att lyssna på Pierre som ska prata lite egentligen här klockan 16. Nu är vi framme då i mitten av 1800-talet. Det är en tid av stor immigration. Vi har mycket tyska immigranter som kommer till USA den här tiden. Som tar med sig sina traditioner och öldrickandet börjar öka lite grann. Borgmästaren i Chicago ville stänga, efter påtryckningar då, ville stänga pubbarna på söndagarna. De hade ju påtryckningar från kristna grupper, så på söndagar borde man väl inte supa i alla fall. Det ledde till stora upplopp i Chicago. The Lager Beer Riots brukar det kallas. För då var tyskarna så upprörda det här. Att dricka några öl, sitta på pubben på söndagen, det var det. Den första föreningen som startades i Ryde, det var Gotenblalogen Ryde Framgång, som startade 1807. Så det var de som egentligen var startskottet för föreningsverksamheten i Ryde. Sen den andra föreningen, det var Ryde Friförsamling, som jag tror var en missionsförsamling då. Det var den andra. Den tredje var Ryde Föreläsningsförening, 1902. Så det fanns ett behov av att få kunskap, och då hade man inte TV, radio och sånt som vi har idag, utan då fick man ju hämta hem kunskapen någon annanstans ifrån. Och folk åkte runt och föreläste och berättade saker. Om de hade varit ute på resor kanske, så hade de kåserier om sina resor eller ja, vad som helst. Lyssna, omvärldsbevaka. Lyssna på vad det sägs i Facebook och Twitter och så om Halland, nykterhet och så vidare för vår del här. Jag vet inte hur mycket vi gör det, men ligger vi och lyssnar så kan vi reagera på vad som skrivs i bloggar och så vidare. Är det en timstock? Den här är absolut mest, enskild mest sålda hjälpmedel som finns i timstocken. Togs fram i samarbete med Certec i Lund. Och det är en outstanding därför att den är så otroligt konkret. Det finns lite olika. Här är för en timme. Detta är för 20 minuter. Trycker man in helt enkelt så lång tid som jag har på mig då. 10 minuter. Sen räknar den ner. Och sen piper den efter den tiden då. Så man ser det väldigt, väldigt konkret. Jag ser hur tiden räknas igen. Helt otroligt om man har unga hemma. Så att om 15 minuter måste du vara färdig och gå till bussen, annars missar du den. Men om jag då säger, vi tar det lite mer plats här, så vi säger 57 till exempel. Då ska man inte bekymra sig om det här för man, ja, då säger man ettan har fått, det är 7. Och sen är det en som var halv här. 7 halvträff. 7 och halvträff. Massa intressanta pass. Vi hoppas på att kunna sända flera av dem live på nätet. Dels för att vi själva inte kan gå på alla intressanta pass samtidigt, och dels för att ni ute i landet ska kunna ta del av det. Just nu så har alla deltagare gått ner och tar lite kaffe här i lokalen i Halmstad. Jag är inte där.